Använd tiden att tänka ut en ny sallad som du kan vinna med igen. Va? En sallad? Ja, en sallad. Det, vad säger du? Sommarens frukter. En sallad på nässlor, björklöv, mossa. Ta vad du vill. Ja, just. I 12 månader. En jävla sallad det skulle bli. Vilken jävla sallad det skulle bli. Vilken jävla sallad. Vilken jävla sallad det skulle bli.